lunch. Vi måste läsa av varandra. Ska jag... Och du representerar inte, utan ja, du... Ja, politiker. Nej, jag... Vi, det känns som vi kanske skulle byta. Var du på väg att prata där? Nej? Nej, jag är urfolkspräst och jag ville bara... inleda kontakten med Svenska kyrkan som, eftersom ni är inte kristna kyrkan, ni är Svenska kyrkan, så det borde ju vara också. Ja, men det, ja vi har ju pratat med du och jag förut. Eller hur? Ja, eller hur? Tänker du då inte kristna kyrkan? Men det hänger inte jag kanske. Var det ett skämt eller? Nej, det är inte skämt. Det står inte här kristna kyrkan, det står Svenska kyrkan. Men den är kristen. Det är ingen skämt. Men den är kristen. Men i varje fall, det står inte där kristna kyrkan. Det står Svenska kyrkan. Jag hänger inte riktigt med mig så väl att säga. Jag menar marknadsföring och brand. Hur är det på? Ja, men marknad och alltså vad man har för... Men det är ju deras yrkesnamn. Det är ju Svenska kyrkan som är... Jag menar att det borde ju ha alla i så fall. Ifall det är Svenska kyrkan. Men det är inte så, eller hur? Nej, jag hänger fortfarande inte med. Vi har ju varit med. Men du hänger med. Nej, jag fattar faktiskt inte riktigt vad du frågar. För Svenska kyrkan är ju samlingsnamn för hela landet. Hela vårt över. Ja, men har ni hednisk gudshus inom det? Inte. Nej, inte. Det är Svenska kyrkan, det är kristet. Jag heter Hans Andersson, men jag är ju... Jo. Det heter inte kristna kyrkan, eller jag kanske inte fattar det lite grann. Nej, men jag bara menar att... Nej, Svenska kyrkan har man ju en kristen tro. Det är ju Jesus för Kristus som är vår ledmotiv. Eller hur tänker du? Nej, precis det. Men jag pratar att då borde det heta kristna kyrkan och inte Svenska kyrkan. För namnet svensk innebär väldigt mycket. Ja. Eller hur? Det är det ja, man kan lägga in mycket i Svenska kyrkan. Ja. Du tänker att man skulle ha ett annat namn? Det är det är det jag menar. Det är inte ärligt namn. För nu påstår man att alla svenskar är dricker blod och äter människokött på söndagar. Typ. Tack. Vad är det för något? Okej, skål. För gudarna. Men jag bara undrar hur vi skulle kunna få en... För här är det ju Jordbro gravfält i Haninge. Jobbar du i Haninge? Nej, i Västerhaninge. I Västerhaninge. Ni båda två, eller? Jag bor i Haninge. Så jag håller på och försöker få återskapa ett hedniskt tempel. Jaha. Mm. Och det finns ju ingen, fast det finns kultplats. Största i Östersjöregionen faktiskt här. Mm. Och jag vill få ett gott samarbete med er. Tack och lov så har jag något att skåla med. Och ni har redan skålat, ser jag. Kaffe. Nej, men jag kan nu förstå bättre för att... Så jag hoppas att vi kan få ett gott samarbete så det blir till äntligen. För det är ju otroligt fin kultplats vi har i Jordbro. Ja. Att skapa någonting där, det är ju inte... Svenska kyrkan vet jag inte hur pass... Nej. Vad tänker du på? Att det är ju... Alltså, man predikar ju inte den hedniska religionen, liksom man har ju liksom gått, alltså förstår du, man kan ju säkert kanske vara goda vänner och så, men jag är inte riktigt säker på att jag är med på banan riktigt. Det handlar inte om att ni skulle predika det. Nej. Det handlar om att ni sitter på och påstår att ni har 7 miljoner kristna i er församling, fast bara 1,5 miljon går till kyrkovalet. Och väldigt många av dem ni påstår vara kristna är också hedningar. Det vet man ju, för det här är tusen år sedan. Vi har ju ett antal medlemmar i Svenska kyrkan. Vad sa du? Det står ju var en fritt. Medlemmar i Svenska kyrkan. Tänker de hoppas jag är tro på Gud. Det står var en fritt att tro som man vill. Sen så... Men det är inte riktigt så. Det finns inte ett enda tempel. Nej. Fast tusen år sedan alla var hedningar här. Mm. Och det är det vi vill rätta till. Eller hur? Mm. Ja. Och så dessutom så har ju staten skilts från, från Svenska kyrkan. Men jag kan kristna kyrkan, låt oss prata kristna, rätt med. Ja, Svenska kristna kyrkan. Och det är väldigt viktigt att det blir äntligen rätt nu. Nej, men det är ju inte hela Svenska kristna katolska kyrkan finns. Det är lika kristen där. Men hur som helst. Men bortsett från det. Bortsett från det. Så du vill ha
vi vill få till att det ett finns... Ett hedligt tempel. Ja, precis. Och ett skatterättvisa också, så det inte allting går bara till Jehovas dyrkare som är faktiskt importerat gud, va? Det fanns inte här. Och man drack inte blod och åt inte människokött på söndagar innan det här kom, va? Nej, men alltså... Och, kommunen kan väl hjälpa till i så fall med en plats för templet. Och vem tror du man skulle vända sig till i så fall? Ja, stadsbyggnad. Ja, det har vi gjort faktiskt. De gör. Ja, och vi har ju även sagt att vi vill ha tempelplatsen, det heter lottnumret är S73. Jaha. För det, den sista fria ängen är S43 och där skulle vi sätta upp en sån öppen tempel. Men på S73 skulle vi ha en folkhögskola. För det är väldigt nära också gravfältet och väldigt fint vid naturen. Mm. Och på kullen skulle det bli. Ja. Men så fort vi anmälde det platset så kom IKEA och nu vill de bygga bostäder där. Så fort vi anmälde det. Jaha, du tänker på Gamla Lundaskolans tomt. Ja, ja, ja. Ja, Ikano ska ju bygga där, ja. Så det har vi ju, det försöker vi ju stoppa nu. För vi anmälde det redan i december och vi sa att vi ska ha vårt där. Men det ser ut som någon slags sammansvärjning, du vet. Ja. Och, men det är ju kommunstyrelsen eller stadsbyggnaden ni kan vända er till, alltså. Ja, det har vi gjort. Mm. Men vi behöver er hjälp ifall ni är svenska kyrkan. Så ska ni ju faktiskt se till att det inte blir orättvisa och total genocid mot de som har... Det är ju urfolksfråga helt enkelt. Att det får ju vara slut med det här kristna massslakten av oliktänkande. Ja. Men jag kan inte riktigt vem mer än kommunen skulle kunna vända er till. Ja, men vi behöver er hjälp också. Ja, och de har tagit slut. Nej. Jo, jag hann inte med. Tyvärr, fort som åtkom på. Tyvärr. Ja, jag vet inte om svenska. Men du får gärna ta en broschyr och en reflex. Ta reflex, syns åtminstone. Ja, ja, det är jag dålig på. Det kan jag erbjuda fortfarande. För hur många församlingar, hur många kyrkor har ni i Sverige? Ja, i Sverige vet jag inte, men vi har 12 kapell och kyrkor här i pastoratet, det blivande. I Haninge typ, menar du? Mm. Svenska kyrkan alltså. Ja, just det. Och då räknade inte mormonerna, va? Nej. För mormonerna har ju flera till, va? Mormonerna har ju templet här i handen. De har ju templet i Västerhaninge. Och de har byggt precis nytt? Ja, här i handen. Ja, det ska vara. Och vad finns det mer? Ja, det var väl det mesta, hur jag ska säga. Det finns ju Jehovas och sen finns det... Finns det någon synagoga här? Någon? Har vi någon synagoga? Ja, det har vi. Nej. Jag vet inte om det finns någon just här, men det var ju i Missionsgården har vi synagoga. Ja, nej, det har vi inte. Nej. Det kan ni ha. Nej. Men har vi moské? Ja, det har vi. Det har vi här. Ja. Jag vet inte var den ligger, om du har någon här i Haninge. Vallavägen. Ja, alltså vi finns ju lite olika ställen. Men just för att kunna hjälpa till med hedens tempel. Ja, för mig är det en kommunfråga, helt enkelt. För jag har vittalat Mary, och hon säger att... Mary Wassberg. Och hon säger att det är statsfråga. Jag har vittalat Alice Bach när hon var här i Jordbro. Hon säger att de stödjer ingenting. För de har ju skilts från staten har skilts från religionen, och de kommer inte hjälpa någonting. Så det är faktiskt upp till oss. Ja, det är civilsamhället i så fall som
För ni får ju stor hjälp från Vatikan och... Nej. Vatikan, nej. Nu blandar du päronäpplen, det är ju katolikerna. Okej. Okay. Katolikerna är det. Vi protestanter, lutherska protestanterska. Ja, Luther var ju en smart kille. Han försökte få ordning på det hela. Men Svenska kyrkan, den får skjuta sig själv. Ja. Sen vi skildes från staten så får man ju inga på det sättet längre. Så det är ju en fråga för sig själv. Men hur överlever ni då? Det är bara på intäkterna från alltså det folk. Finns ju, det är ju en gammal tradition som tusen år tillbaka, så att det är liksom inte... Nej, men det är ju kyrkoavgifter. Ja, kyrkoavgifter, det är medlemmarna. Mm. Just det, det tas ju redan från, medlemsavgifter. Från skatterna finns det också. Ja, skatt, så det är medlemsavgifter. Ja, det är ju en medlemsavgift. Ja, precis. Det finns ju, det, ja, men i varje fall, urfolk har ju bott här i tusentals år. Ja. Men det finns ingen skatt för deras behov alls. Och det måste ju ni säga, det är inte riktigt rätt. Nej, det där är ju någon... Frågan inte varit aktuell. Liksom, det du vill driva på något, det känns inte som någon fråga. Tänker jag liksom lite grann, Svenska kyrkan som kan driva. Men alltså, du ska ju driva din fråga om du tror på den. Men det är ju att jobba mot kommunerna, så det är det som du måste göra. Stötta dem och de kommunmänniskor liksom och sådär som du var inne på, stadsbyggnadsnämnden eller vad det heter. Ja, stadsbyggnad. Men civilförsvar säger jag, civilsamhället. Civilförsvar är det också faktiskt. För, ja. Nej, men civilsamhället. Men i varje fall, vad heter du? Jag heter Hans Andersson. Hans Andersson, ja. Så känn dig vidtalad, Hans Andersson. Och du har blivit invald på kyrkovalet, vad jag förstår, ja? Det vet jag inte än. Det är ju inte klart än. Det är inte klart allt än. Ska man konstituera sig efter nyår, det blir inte... Alltså det går ju en period emellan. Okej, så det är en ja, ett gap just nu. Det är inte färdigräknat. Nej, alltså de gamla sitter ju fram till... Man har ett val, och sen så blir det ju... Först efter, de måste ju sitta, man kan inte bara för en natt. Det är inte färdigräknat och det, mandaten är inte fördelat riktigt. Nej, det är inte gjort än, utan jag kommer. Jag kommer nu. Så det får man se. Så det får man se senare. Och du heter Ulrika Johansson. Ja, och du är diakon i Västerhaninge. I Västerhaninge. Ja. Den där är egentligen... Det här är en annan skylt. Jag fick med mig den från ett annat sammanhang. Okay. Vilket församling? Den här kyrkan som finns i centrum där? Jo, det kan man säga. Precis, ja, just det. Festerhane. Alldeles vid affärerna bakom. Ja, just det, precis. Ja, exakt. Med fina kyrkogården. Ja, just det. Ja, okej. Stämmer, där är. Ja. Okej, men det är ju en gammal urfolkskultplats också, där du jobbar. Ni har byggt en kyrka där. Våra kyrkor är ju ofta byggda på gamla kultplatser. Precis. Det är ju samhällets kan jag hjälpa dig utveckling. Med eller ockupation, hur man än kallar det. Jaha. Det har inte blivit någon utveckling, det har blivit evigt krigande. Och Sverige är störst på att tillverka krigsvapen som mördar människor överallt. Men nu är vi inne på något annat. Men jag hoppas att vi får samarbeta. Så ja, att vi får fred i världen. Ja, men det är definitivt. Det vill ju vi också ha. Precis. Det är ju väl. Och det du liksom... Han heter ju viking också. Det hedniska, jag tycker det är intressant. Nej, det kan vara. Det är väldigt viktigt. För det är inte vi som dricker blod på söndagen. Nej, men alltså... Det är ni som gör det. Det är det som vi tänker på. Det är ursprungskultur. Ja, vi har ju den personen som är här. Det är väldigt intressant. Är den så det är väldigt viktigt att det blir... Men du kan se, du tänker att det ska bli av i Ja, fred och kärlek. Jag har hört om det här. Ja. Tack så mycket för samtalet. Detsamma. Hej då. Hej. Förresten, jag heter Ditte Retuma. Okej. Okay. Och jag är urfolkspräst. Konna av Östersjöväldet. Och jag har webbsida som heter loveorder.info. Okej, Love Order. Info. Ja. Inte SD, men Info. Info, ja. Så kolla det. Okej. Okay.